Hej och välkomna! Nu är vi tillbaka och med mig idag har jag Cecilia Kristoffersson. Välkommen! Tack snälla, kul att vara här. Här har vi dressyrryttan med den fantastiska sitsen som också gör succé som tränare. Välkommen Silla, som Tack. Du också kallas för. Jag har gjort en liten liksom uppradning av en presentation av dig så, som jag har då liksom fått ihop. Så den ska du få höra nu. Spännande. Är ni beredda? Silla, du är, kallas du för. Du är stark, ambitiös, framgångsrik ryttare, tränare, mamma till Ville. Du driver Mosslunda dressyrstall utanför Kristianstad tillsammans med din fantastiska man Einar som också är ryttare. Stämmer? Stämmer. Väldigt många positiva, härliga ord från dig. Tack snälla. Det är så härligt när man bara liksom kan överrösa och bara känna, nej men det är liksom den bilden som vi har av dig. Att du är väldigt stark och har enormt duktig ryttarinna och tränare. Jag har ju tänkt att idag att vi ska lyfta lite på locket och öppna luckan. Det är ju lite poppis nu, snart advent och jultid. Absolut. Så, här kommer vi. Hur började ditt hästintresse? Om jag har lyssnat rätt på min mamma så har hon berättat att när jag var 2 år gammal så stretade jag hängande i hennes hand på trottoaren för att få gå till en ponny som hade, ni vet, sån där turponnyridning. Och bara ropade rida, rida, rida. Så där började jag och sen har det ju aldrig tagit slut. Jag är ju kanske då, som många vet, mer kör människa. Men en sak har alltid slått mig och vi har känt varandra några år. Och det är din fantastiska sits. Och jag myntade ju för många år sedan att du är som en prinsessa på hästryggen. Vem lärde dig att rida så fantastiskt så att du ser ut som du är helt ett med hästen? Det är faktiskt en ryttmästare som hette Börje Boström som gjorde ett enormt arbete, förstår jag ju nu efteråt, med att longera mig på ett russ utan stigbyglar. Oj, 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 jag vet inte hur många gånger och hur många varv i trav runt. Och ibland gled jag av på sidan, i alla fall i början. Men till sist så satt jag ganska stadigt där. Så jag får nog tillskriva Börje den äran faktiskt. Ja. Hur såg dina drömmar ut när du var ung ryttare? Ryttarinna säger man va? Nej, ryttare tycker jag. Ryttare, vi kör ryttare då. Jag hade väldigt stora drömmar. De var inte helt verklighetsförankrade utan det var nog väldigt mycket just drömmar. Läste mycket och önskade sådär intensivt att det som hände i alla hästböcker skulle hända mig på riktigt. Att någon skulle komma och låna ut en fantastisk häst till mig som jag skulle vinna stora hopptävlingar med. Det var ju den stora drömmen. Jajamensan. Oj, här kommer det fram. Ja, här kommer det fram. Här kommer det fram. Sen den brutala verkligheten var ju då att jag inte hade någon egen häst. Utan att jag kämpade och red andras hästar och försökte ta mig fram. Jag var väldigt långt ifrån mina egna elever så som de har idag som ofta har en eller flera ponnier och en väldigt bra liksom, satsning runt sig. Men ja, jag kämpade på. Och det har ju också lett till att du träffar den stora kärleken på hästvägen, får man säga. Einar, hur träffades ni? Absolut, vi träffades på Strömsholm. Han var där och arbetade som andraårselev. Mm. Och jag kom dit för att träna vid den tidpunkten för Bo Tiblin med min häst. Och det var ganska sådär att det sa klick direkt mellan Einar och mig. Och det är ju några år sedan. Och sen började, då flyttade ni ner till Kristianstad. Och det var ju där vi träffades på KRK. Mm. När jag stod där med min Charlie, tjockebullen, kommer du ihåg han? Ja, ja, absolut. Honom glömmer vi inte i första taget. Hästen. Ja, så är det när man gillar stora hästar. Där började ju också på den tiden resan Mosslunda dressyrstall. Ja. Idag så har du 20 år snart att som facit att summera på den resan. Så tänker jag så här, var det, blev det, är det den drömmen som ni drömde då? Tveklöst ja. Men vissa delar har ju såklart varit väldigt annorlunda mot vad man tror. Och jag tror det var bra att varken Ina eller jag
visste hur det var att bygga upp en anläggning från grunden. Vi kastade oss in i det med lite sånt skönt ungdomligt oförstånd och rev upp ogräs och byggde och ja, planerade. Och har ju liksom tagit oss en ganska lång väg till en färdig anläggning genom att vi har ridit och sålt hästar för att få råd att bygga en ny bit och sådär. Men idag är det underbart. Det är ju inte alla som lyssnar på oss som har varit på Mosslunda. Men jag tror att alla som har varit där får med sig ganska mycket upplevelse. För där är så oerhört vackert. Och så välkoordinerat. Och, ja, det är väldigt som My Sandgren som du också tränar. Hon, jag träffade ju henne för ett tag sedan. Och då berättade hon att till och med det var rätt pepparkakor som hade nu också kommit. Ja, ska det vara, ska det vara det? Det är detaljerna som gör det. Hur ser en vanlig dag ut för dig? En vanlig dag börjar med lite kontorsjobb. Jag tar det tråkigaste först, för jag är inte någon älskare av att vända papper. Mm. Och sen kör jag Ville, vår son, till skolan. Och efter det börjar jag att rida. Och rider fram till lunch ungefär. Och sen har jag träningar på eftermiddagen. Hur många hästar rider du nu om dagen? Idag rider jag ungefär 5 hästar om dagen. Jag red mycket mer innan, men jag har haft en ganska besvärlig nackskada som gjort att jag fått dra ner lite på ridningen under en period. Mm. På vilken nivå har du den? Har de hästarna, är det olika? Eller rider du unghästar numera också? Eller? Ja, det gör jag ju, fast jag undviker det just nu, de allra yngsta, eftersom jag inte bör få något sånt här stort ryck i nacken. Så att den yngsta jag rider just nu är 5. Och sen hela vägen upp till Grand Prix. Så jag har fina hästar. Väldigt fina hästar. Åh, vad underbart. När du hade tackat jag att komma hit. Mm. Så tänkte jag så här, nu ska jag fundera på min fråga. Alltså en sån där fråga som jag känner. Åh, vad ska jag fråga Silla? Vet du vad det blev? Det blev det här. Nu kommer den. Okej. Okay. Okay. När du är på stora mästerskap. Och står i Kiss and Cry Corner. Mm. Ser din ryttare rida in. Och se ryttaren prestera och göra. Och det är piaffer och allt vad det heter. Alltså, hur känns det? Där är tv-kameror, där är spänning. Berätta! Det är rätt svårt att beskriva den känslan. Mm. Men jag kan väl säga att från det att man lämnar den sista framridningsbanan. Och ryttaren beger sig helt fokuserad i skritt på väg in mot arenan. Då börjar min puls att slå. Bara hårdare och mer för varje sekund som han kommer dit eller hon kommer dit. Sen när vi kliver upp och står i Kiss and Cry står man ju oftast ett helt team. Och då har ju alla den här höga adrenalinnivån. Så vi gör ju så mycket underliga saker utan att veta om det. När man ser på film sen så ser man ju att jag både galopperar och piaferar. Och ibland klättrar jag upp på ryggen på någon som står intill. Och man är ju oerhört engagerad. Så det är ett väldigt påslag. Men det är det bästa som finns att stå där. För det är ju också frukten av en lång tids förberedelse och träning. Så att just de där minutrarna inne på banan, då njuter man ju fullt. Så du rider alltså programmet i Kiss and Cry Corner? Jag tror att vi skulle kunna uttrycka det så utan projektet. Åh, vad härligt, absolut. Vad härligt. Nu är det ju snart dags för Kiss and Cry Corner igen på Friends Arena. Jajamän. Hur många gånger får vi se dig där? Jag tror jag kommer uppnå maxpuls där ungefär 7-8 gånger. Åh, vad spännande. Mm, det ska bli mycket jag ska spännande. Se om jag kan lyckas fånga dig. Mm. När du kommer ner så ska vi se hur det känns. Se om jag får fatt på dig, för att vi kommer ju också ses där. Absolut. Nu är det så här, för er som har följt mina små intervjuer så vet ni att nu kommer 5 snabba. Är du beredd? Jag är så redo. Champagne eller vin? Champagne. Helikopter eller flyg? Helikopter. Kör du torrschampo eller tvättar du håret? Oh, det här är livsfarligt när det är en frisör bredvid. Men jag erkänner att tvätta håret. Tusen tack för att du tog dig tid och komma till studion idag, Silla. Tack för att jag fick komma. Härligt att träffas. Vi ses på Friends. Och vi hörs snart. Och ni ska vara med. Och har ni inte köpt biljetter till Friends, gör det. Chim chim, hej då. Chim chim, hej då.